Det är jag som är Johan. Varmt välkommen till Tunstall Talks, mötesplatsen för alla oss som är intresserade av välfärdsteknik. Under den här serien kommer jag träffa många intressanta, kunniga och professionella människor, både från den offentliga sektorn och från svensk näringsliv, för att diskutera hur vi kan förbättra för våra äldre och kroniskt sjuka. Vi kommer titta på de globala trenderna, vi kommer tratta ner dem till den svenska marknaden och vi kommer fokusera på de områden som är inne för stunden. Vi kommer i detta fall prata cybersecurity, vi kommer prata machine learning och givetvis också artificiell intelligens. Så ännu en gång, varmt välkomna till Tunstall Talks. Nu kör vi!